En dröm utan plan om att sätta mål. Du har säkert hört det många gånger förut, men det tål att upprepas. Vikten av att sätta mål. Utan mål är det svårt att välja väg och ta beslut, och det är lätt att hamna på villovägar och ta felaktiga beslut. Vi ska nu ge dig lite tips och inspiration för hur du ska sätta dina mål. Det börjar med ett varför. Det här är The Golden Circle och den består av 3 cirklar. Den innersta cirkeln uppmanar dig att svara på frågan varför du gör något. Cirkeln utanför ber dig svara på frågan hur. Och cirkeln längst ut behöver ditt svar på frågan vad. Den innersta cirkeln triggar våra känslor och den yttersta vår intellekt. Eftersom 95% av våra beslut baserar sig på känslor kan det vara en god idé att börja i mitten när du ska utveckla din affär, identifiera nya marknader eller skapa succé med en framtida produkt. Simon Sinek är nog den som just nu bär gyllene cirkeln tydligast, och han förklarar den också på ett enkelt sätt i ett TED-talk. Vi rekommenderar att du tittar på filmen där Simon beskriver detta. Du hittar länken till filmen i fördjupningsdelen. Utifrån företagets varför kan en ledstjärna formuleras. Andra benämningar för ledstjärna är vision eller framtidsidé. Ledstjärnan är fundamentet för din affär, och rätt använt kommer en ledstjärna hjälpa dig och dina medarbetare att navigera i tillväxten. Ledstjärnan ska komma från hjärtat. Den ska förklara företagets varför och andas och levas efter. Den beskriver också vilken nytta företaget gör för sina kunder. En bra ledstjärna skapar energi, en wow-känsla, en längtan att gå till jobbet. En ledstjärna får gärna upplevas som nästan ouppnåbar. Den ska hålla över tid. Vi ska nu titta på några företags olika ledstjärnor. Vi börjar med bilmärket Ford. I want every American family to have a car. Det vill säga, jag vill att alla familjer i USA har en bil. Vi går vidare till H&M som har senaste mode till vanliga människor. Och slutligen Nokia som har connecting people. Vi kopplar ihop människor. Fundera över vilken kultur du vill ha i företaget och vilka värderingar företaget står för. Det är värderingarna som gör att medarbetarna förstår hur de ska agera för att ta rätt beslut i vardagen, som gör att företaget rör sig mot sin ledstjärna. Vanliga värderingar i företag som växer är kundfokus, tempo, frihet under ansvar. Fundera också över vilken roll du själv vill ha i företaget och vilka uppgifter du vill att en anställd ska ägna sig åt. Om du har tittat på första seminariet i vår serie Du och ditt företag så kanske du redan har gjort det. För att ditt företag ska växa måste du som ledare ständigt utvecklas. Det är en sak att vara entreprenör och en helt annan sak att leda ett växande företag. En riktigt bra och hållbar affärsidé är inte personberoende. Tänk på att du som företagsledare ofta är det största hotet mot tillväxten, då du kan bli en flaskhals som ska ha ett finger med i spelet. Som grundare går du från detaljstyrning till att verka som chef, vilket ställer andra krav på ditt ledarskap. Är du rätt person i rollen som vd när företaget växer? Ledarskapet i tillväxt kräver att du delegerar ansvar. Då är det viktigt att kunna falla tillbaka på företagets varför, ledstjärna och värderingar. Vill du vara snäll och tala om för mig vilken väg jag ska ta härifrån, frågar Alice. Det beror på vart du vill komma, svarade katten. Det spelar inte så stor roll, sa Alice. Då spelar det heller ingen roll vilken väg du tar, sa katten. Utan mål spelar ingen roll vilken väg du tar, precis som Alice och katten pratar om. Om du inte sätter några mål är risken stor att du tappar styrfart och fokus. Dina mål är det som skapar engagemang och energi, och de hjälper till att fatta beslut när du står vid ett vägval. Vi ska nu prata om mål och hur du kan tänka när du sätter dina mål. Mål i kombination med ledstjärna och värderingar borgar för god tillväxt. Vår erfarenhet är att tydliga mål krävs, och målen ska helst vara smarta. Och det ska vi prata mer om nu. Det finns ju olika typer av mål.
Och ett av de vanligaste sätten är att ta fram smarta mål. Varje bokstav har sin egna betydelse och alla bokstäver utgör viktiga ingredienser för att målet ska bli så bra och effektivt som möjligt. Vi börjar med S som står för specifikt. Att ett mål är specifikt innebär att det är väldigt exakt, väl definierat och att man inte kan misstolka det på något sätt. Ett specifikt mål gör det också enkelt att följa upp. M står för mätbart. Som vi var inne på i förra punkten så handlar det alltså om att det ska vara lätt att veta när du uppfyllt målet. Det handlar om att du redan i förväg bestämmer hur du ska veta om målet är uppnått eller inte. A står för accepterat. Det betyder att det är väldigt viktigt att man kan stå bakom sina mål och därmed acceptera dess innebörd. Denna punkt blir ännu viktigare om det är flera personer som är involverade i målet. Se i så fall till att målet förankras och accepteras av alla inblandade. R står för realistiskt. Målet behöver vara både rimligt och realistiskt, men samtidigt får målen inte heller vara för lätta. Sträva efter att sätta upp mål som är utmanande men inom realistiska ramar så att du känner att det hela är möjligt att uppnå. Slutligen har vi T som står för tidsbundet. När man sätter upp mål så är det viktigt att man har tydliga start- och slutdatum. Framförallt så är det viktigt att sätta en bestämd tid när målet ska vara uppfyllt. Om man inte gör detta så tappar man effekten av att kämpa mot att nå målet i tid. Och samtidigt är det lätt att hela tiden skjuta upp målet. Sätt ett datum på alla dina mål. Här ser du ett exempel på hur det kan se ut när man sätter mål. Ett huvudmål behöver brytas ner i delmål som sen kan specificeras ännu mer. I exemplet så är ett delmål att ta in kapital för en investering. I den vänstra kolumnen ser du att du behöver svara på vad, när, hur och vem, och i den högra kolumnen klargör du dessa frågor. I tabellen ser du att du behöver göra en låneansökan som har en deadline, och för att få ihop underlag till en låneansökan behöver man samla in information och stämma av med företagets revisor och styrelse. Och den som är ansvarig är vd. Med denna matris kan du sätta mer långsiktiga mål och används för mål mellan 3 till 5 år. Överst i högra hörnet dokumenterar du företagets vision eller företagets varför. Här kan du bryta ner dina mål i prioriterade områden över tid för att komma närmare din vision. Omsättningsmålen X, Y och Z kan du sätta till höger om matrisen. X, Y och Z är då omsättningsmål för år 1 till 3. Tänk nu på vad du vill uppnå och hur långt du vill ha kommit om 5 år. Vilka prioriterade områden behöver du jobba med? Ladda ner mallen och börja fylla i dina tillväxtsteg. I vårt första seminarium, Du och ditt företag, introducerade vi Lean Canvas som bygger på den populära Lean Startup-modellen som går ut på att snabbt få igång och testa en affärsidé för att se om den håller, är lönsam och genomförbar. När du kommit vidare och fått din affärsidé verifierad kan du jobba vidare med en Business Model Canvas. Till skillnad från en Lean Canvas så ger en Business Model Canvas en bild av alla aspekter av en affärsmodell, även interna och organisatoriska aspekter som nyckelresurser och nyckelpartners. Du hittar mer information om Business Model Canvas i fördjupningsdelen.